du är ju sjöman så du vet ju vikten av disciplin. Man är en del av en besättning, man har ett gemensamt mål. Och vårt mål är att försöka hitta en hedlig, ödmjuk och nyttig liten kristen pojke här inne. Och hittar vi inte honom så blir du kvar. Vi kommer inte basta. Här talar vi inte om vad någon har gjort eller varit med om. Här finns ingen fortid och ingen framtid. Här finns bara nu. Om du ska vara här så må du lära upp för det. Vad har jag gjort med dig? Och så hela världen går under i vågorna så hade det med oss att göra. Du kan aldrig brunsticka. Sen 19, sätt dig ner! Det är för vidriga fantasi. Försvinn! Flykt är ju bara en barnslig fantasi. Du hör hemma här. Du har sett lite av världen och så tror du att du förstår, men det gör du inte så. Nej, betyder det här med jag inte förstår. Ta mig med dig. Var så snill att begära. Gå! Var så snill!